till geobloggen. Vi har tagit oss till Bergs slussar för att såklart leta efter cacher och äta glass. En självklarhet. Det är ungefär 30 grader ute. Det är ganska svettigt. Man känner att man vill hoppa i hela båtarna. Men ja, vi har hittat den första. Lite klurig där borta. 120 favoritpoäng. Ja, nu ska vi gå vidare bort efter traktorn som kommer där och så ner mot sjön. Så vad är då Bergs slussar? Ja, det består av 7 stycken slussar därifrån som slussar upp båtarna från Roxen och upp hit till Bergs hamn. Och sen vidare har vi 4 slussar till där borta som slussar upp en vidare till Göta kanal. Det är vad Bergs slussar består. Så över till mig som är längst ner i Roxen. Nu har vi tagit oss längst ner på Bergs slussar. Där har vi sjön Roxen. Och nu ska vi ta och leta reda på en cache som är här borta. Jag tror mig se den redan härifrån. Ser du den? Då får du visa mig den då. Kan du följa med? Jag tror att den är den där slingan. Ja, Lukas ser den. Så får vi se om man kan hitta och ta fram Jag den. ser den. Jag tog med den härifrån. Ja, det var allt för den här gången. Vi gick runt den här hörden. Nej. Batterislut. Va? Batterislut. Jaha.